Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Min fråga går till justitie- och migrationsministern och berör någonting som kan ses som minst sagt mycket allvarligt. Dagens Nyheter har genom en granskning fört fram en verklighet som vi alla kan tycka vara väldigt fruktansvärd. På ett grymt och hänsynslöst sätt utnyttjas tusentals fattiga migrantarbetare i Sverige. Om de överhuvudtaget får en lön så kan de räkna med en lön som i vissa fall ligger på under 20 kronor i timmen. Och de saknar i många fall helt kontakt med omvärlden. Efter att ha arbetat sina 10-12 timmar kan vissa av dessa räkna med att utnyttjas sexuellt. Herr talman, människorna jag talar om utnyttjas som en följd av den fria rörligheten, den svaga kontrollen och av de rykten som finns om Sverige som land utomlands. Av den anledningen önskar jag svar från ministern vad regeringen gör för att få ett stopp på detta. Tack. Tack. Justitie- och migrationsministern, varsågod. Tack, herr talman. Jag säger att jag är också naturligtvis oerhört berörd av de här artiklarna. Jag har med mig ett par stycken av tidningarna där vi har kunnat se reportagen från hur människor utnyttjas och exploateras på ett helt oacceptabelt sätt. Och jag tror att det huvudsakliga svaret på den här frågan, det är helt enkelt kontroller. Vi behöver kontrollera de arbetsgivare som är verksamma i de här branscherna på ett mycket, mycket bättre sätt än vad som har varit fallet tidigare. För här handlar det faktiskt i grund och botten om att se till att vi inte bara skyddar de människor som det rör sig om som nu exploateras, utan det är också om att se till att det blir en sund konkurrens med olika företag. För det är naturligtvis så att för det här krypa in sig så kommer vi få en negativ spiral där fler och fler företag med oseriösa huvudmän kommer att ägna sig åt detta. Vi måste kontrollera dessa arbetsgivare på ett mycket, mycket mer påverkande Tack. Sätt. Markus Wiechel, varsågod. Tack, herr talman. Jag gläds åt att jag och ministern är överens om att man behöver ta tag i det här. För slaveri ska helt enkelt inte förekomma i Sverige. Men en av dem som Dagens Nyheter har talat med säger en sak som jag kan tycka att ministern ska fundera över. Hon säger, till skillnad från i övriga Europa verkar inte den svenska polisen jaga papperslösa lika intensivt. Slutcitat. Efter det så frågar hon sig själv varje dag om det är värt det hon gör och hon gläds åt att åtminstone slippas utnyttja sexuellt. Migrationsverket har noterat en ökning i antalet av fall av misstänkt människohandel. Och med fler tillståndslösa så ökar risken för detta fenomen. Av den anledningen så skulle jag vilja ha svar från ministern om han inte avser ge polisen mer resurser och ett ökat uppdrag för att verkställa avvisningsbeslut. Tack. Tack, justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, herr talman. I den här repliken kommer det ju fram tydligt vilka skiljelinjer som finns mellan Sverigedemokraterna å ena sidan och det som jag står å andra sidan. När jag säger att vi ska jaga och kontrollera de arbetsgivare som exploaterar de här människorna, då säger Markus Wiechel, nej, vi ska jaga de migranterna som nu exploateras. Det är inte där pressen ska ligga, det är inte där trycket ska ligga, utan trycket ska ligga på de företag och arbetsgivare oseriösa som faktiskt ser till att ägna sig åt den här hänsynslösa exploateringen. Vi har ett par åtgärder på gång, förutom detta med ökade kontroller som jag tror är helt avgörande. Det måste ske från myndigheternas sida, men också i samarbete med de fackliga organisationerna naturligtvis, som idag har för lite möjligheter att göra de här kontrollerna. Men vi måste också se till att de som luras hit på falska premisser, att de blir lovade till exempel en lön och när de i sitt hemland, att de ska få det när de kommer till Sverige och sen får de bara hälften. Det ska inte kunna gå. Det måste vara rättsligt bindande. Tack. Det.